den skräckliga vintern gjorde sitt intåg ville folk i Värmland more sig. De ville ha ett pusterum från det vonde i världen. De ville till Arvika Marten. Helmer på Smibacken, som var så glad i mor. Han hade fått lov till att köra mor i sin nya Volvo och spandera middag på stadshotellet. Nu skulle han äntligen få vara alene med mor. Men mor, hon hade andra planer. Nu är vi här. Nu kan vi åka på marken. Stackars Helmer. För mor ville ta med hela familjen till Arvika marken. Vi skulle sälja kålsuppe och tjäna stora pengar. Men det var ju jag och du, Lilly, som skulle på marken. Det var du och jag som skulle på marken. Nej, nej, det går inte. Hör du, säger jag säkert. Men detta går inte. Detta går inte. Där går inte! Bilen! Bilen går där! Där går inte! Där går inte! Nej! Vi betalar med bilen, sa jag! Se på Volvon! Se på Volvon! Ungdomar rasar sig, kärringar! Se på Volvon! Du ska vara en superskyldig nere. Då jag tar honom på goran. Se på Volvon! Det är för fan, Helmer! Se på Volvon, mitt! Helmer! Men det är ju så stilig idag. Det är ju som en riktig gentleman. Och slips och vit skjorta. Du är så pen. Jag vet inte. Du är så snill mot mig. Så jag vet inte hur jag ska kunna tacka dig. Jag gör allt för dig, Lilly. Jag gör allt för dig. Det värsta är att hon kan gå på bil, förstår du? Mot, det är det värsta. Ja, vänta. Ja, men du. Reda, det är korsuppe. En bokutin som står där. Kan du ta den? Ja, där, du kan väl hjälpa dig där med korsuppen här. Kan du inte ta den med vans? Jag får få väl mot dig. Kan du ta den inte? Det är för fan. Och mera vill han ha. Kan du ta den? Sidan är inte ren. Gå tillbaka till förhållande med den andra. Nej, inte visig din idag. Inte visig din. Vi ser aldrig sin. Nej, kan jag för mycket ta. En värmland sig för du aldrig hörs. Nej, han blir bara bra. Hej på maten! Hej på maten! Dyr välling och salt sill! Gärsgröner på in! Salt välling och dyr klut! Gärsgröner på in! Det är vi hackar dalen. Och det bröster händer. Fyra marken sitt. Var det mig i det? Jag kan det fria. Säger jag.
tappa enda skjutkärringen. Om du kommer ihåg. Jag har inte varit och tappa enda skjutkärringen. Om du kommer tappa. Hävre kolsappa, enda 75 öre. Hävre kolsappa, enda 75 öre. Hävre kolsappa, enda 75 öre. Hävre kolsappa, bara 50 öre. Hävre kolsappa, ja, arvika Martins kolsappa, enda 75 öre. Hävre kolsappa, arvika Martins kolsappa, enda 75 öre. Hävre kolsappa, kolsappa. Disse norske fantere kan ikke få salt i år. Skulpår fattes det. Usch. Hever det kålsappa, ja. Hva i helvete er det som blir for sappa? Det er ingen fyr på denne suppa han lille i sappa. Hva er god, bo? Hever det kålsappa. Hva er så god? Hva er så god? Litt grann, da må jeg så god. Åh, åh. Hever det kålsappa. Vad gör god den här sappa? Kom och köp! 50 öre bara! Gud vad god! Får jag 10 kronor? Får jag 10 kronor för klocka? Äkta amerikansk guldkonto! Ni får guldgruven i Afrika! Det är inte riktigt guld! Det är inte riktigt guld! Det ska jag tala om för dig! Det ska jag tala om för dig, det är för guld då! Det är äkta negerguld! Det är äkta neger som har slet ihop detta guld! Vet du oss det är när ni får fram detta guldet till guldgruven? Det är bedrövligt! Ni stöper en bit dynamit i rava på negerna! Och så jagar ni och fiskar in dem i gruven! Och där inne exploderar ni! Och sedan kan de rike gå och plocka trötta gulle. Det var ju jävla granne med. Du. Denna får du inte tag i på denna sidan, Klara Ulva. Och är arabisk. Vad fan? Det är ju arabisk. Vad är granne med? Vad ska du ha för henne? Vad ska du ha för mera? Den säljer inte jag för allt guld i hela världen. Vad är det för märkvärdigt med den här hästen då? Vill du veta det? Och dansar flamenco. Va? Och är spansk arabisk och hon dansar flamenco. Och kan springa och dansa på en gång. Har du sett en spansk danserska någon gång? Nej. Ja? Så nu. Och det blir ensmän med på vägen. Då ska jag segra att du får veta att du lever. Den mara säljer jag aldrig. Vad ska du ha för henne? Var kommer du ifrån? Jag kommer från Trollhättan. Då har du inte råd med denna mara. Vad fan? Står du och påstår att jag inte skulle ha några pengar eller? Betala den där mara med. Har du aldrig träffat en riktig Trollhättebo? Äkta afrikanske guldklockor ur din jävel! Får jag 10 kronor! Är det inte en jävel som kan köpa mig för att 10 kronor för guldklocka? Får jag 10? Och du är en stålvarg! Får jag 10 kronor för äkta guldklocka? Får jag 10 kronor? Får jag 5 kronor då? Får jag 5 kronor? Helvete! Hej på världen! Kom och köp! Äkta kolsappa! Mm! Upp och riktigt all kött! 50 öre bara! Ja, vad gode! Mm! Kom och köp! Äkta kolsappa! Upp och riktigt all kött! Håll kött! Men bara jävla järnstor! Hej på världen! Jag vet inte hur hår i kappan! Hej på världen! Rävkött! Vad säger du? All right. Men ge dig iväg till Trollhättan nu. Innan jag ångrar mig. Det var som själva fan. Du fick du ha bra betalt för Marari.
Mi? Det var inte Mimar. Det var inte Dimar. Håkon smar var det då? Ja, det vet jag fan. Nu är jag svalt. Kom nu så går vi till korsapå. Min herre, jag beundrar er. Tror jag, men vill ni ha vänligheten att ledsaga mig till ett avträde så skulle jag alltså... Jag menar... Till en grimoire. Så kommer jag att vara er evigt förbannad. Helvete dollarn! Ni ruinerar mig! Köp lite lille sappe! En sappa var god ändå. Ja, den kunde betala för. Vi skulle sälja kålsuppe och tjäna stora pengar. Men det gick inte som mor hade planlagt. Icke ett människa hade ännu köpt mors suppe. Vad skulle hon göra? En toalett. J'ai besoin d'une toilette, une toilette. En toalett. J'ai besoin d'une toilette. Jag får kanske hålla jäveln på en toalett. Det blir då med. Men så kom den främmande mannen. Har du något drethus på ett här ställe? Han är så helvete snödig. Det brinner en stjärna i er blick, min bästa fröken. Men jag ser allvaret där bakom. Ja, förlåt mig, hur skulle jag är inne? Madame Apriot. Jag är inne. Jag tror jag kan hjälpa henne. Kom här så. Vad var det mor nu hade funnit på? Vad var det för planer hon hade med den främmande mannen? Detta är greven. Och jag tror han kan ge dem en hjälp som vi tränger. Jag är helt förbundet, tack min herre. Madame! Ah! Vi är kvinna! Madame! Ja, den pjäsen igår. Gott, mein Gott, gott, gott. Ja, das ist so schön, so schön, so schön. Das ist sehr schön, mein Fräulein. So schön, nun können ihr die Welt stürzen haben machen sollen. Hoppla! Hoppla, hoppla, hoppla! Geht das sofort zurück? Här var det fin opestad korsoppa. Ny soppa. Opestad soppa. Vad fan? Här var det korsoppa. Äkta, god, ren, fin opestad korsoppa. Här var det soppa! God, fin, opestad korsoppa! Här var det god, ren, opestad korsoppa! Tusen tack! Hur ska jag veta det? Att jag hörste löjtnant från Räder och skickade 600 man för att anfalla Eda i ryggen. Vad fan? Vad tyskarna har gått in i Sverige? Och 450 har simmat över sjöntöcken. Och nu står de vid Janske kyrka. Vad fan? Har de tog i kyrka? Leve kungen. Helvete! Tyskarna har kommit! De har gått in vid Janske! Ja,
får du i deg, Almhalten. Du hadde jo fått skremme livet til denne dumme janskingen. Han kan jo tro at det er for riktig. Du, de lever i rette gangene. De tror at det er 1809, og at det er dansken som kommer. Det gjorde jeg ikke 1809. Die Leistung des Volkes kommt es ja hinein. Was ein Das konnte er nicht wagen, weil die Spanier, die Italiener, die Albanier und die allgemeine Genghis-Kannerei, dieses Genghis-Kannerei, das ist angemeldet für die Genghis-Kannerei und die Kemal-Atatürk und andere Außensorten, die sich repetieren, mit Kurz, das könnte nicht mit der Arme einzuwerfen sein. Und das, mein Leid, dass wir fegen geradeaus, nahmen wir aufgebaut die Autobahn. Per Definition ist das die Autobahn des Triumphs, des Willen. Und das geht ja doch geradeaus, das geht geradeaus. Das fährt noch eine Richtung rechts, links, links, rechts. Aber mit das Links ist kaputt. Es fährt nicht mehr links, es fährt noch geradeaus zum Rechts. Zum Rechts fällt das Angebäudete. Und wir fühlen die Gemeinschaft eines Volkes. Endelig jeg får tak i deg. Herregud. Din lever.
du? Här var det kålsuppe. Äkta fin kålsuppe. Hur har du varit? Ta den suppegryta där och så ställa på spisen. Ja. Arda. Ja. Bara denna lilla potätknärten. Det kommer mer till varmrätten. Det blir dyrt för dig detta, Elmer. Men så är han ju en gentleman också. Toppen och snurra! Borste korsle! En värmlandspojke kan ta super som en man. Så glupen den supen i strupen han försvann. Om mera vill han ha kaj för mycket ta en värmlandspojke. Nå, hovmästare. Välkommen, herr Lambert. Tack så mycket. Nu var det ju så att jag var inne här i förmiddag så beställde det där fönsterbordet där. Jag ber om ursäkt. Det har skett ett förfärligt missförstånd. Ja. Fröken Nilsson, bo 10, vad har hänt? Ja. Ett ögonblick bara. Återigen, vi ber om ursäkt. Ge oss 5 minuter. Självklart, självklart. Ge oss 5 minuter, så. Nej, men vilken överraskelse. Det blir ingen hatt. Det var väl sen. Du var så fin. Ja, vi är här och handlar kläder till herr Manberger. Och ni är på Martin.
det var telefon till herr Malmberg. Jaha, ursäkta mig, jag vill bara... Och det här är fru Amundsen, förstår jag. Ja, vi är ju i samma bransch, så säger jag. Inte helt så svårt att få tag på varor. Hur bär sig fru Amundsen åt? Ja, han har ju en hel del Malmberger, fast det är ju inte riktigt min avdelning. Mest herrkläder. Eller hur, Eriksson? Fick han tag på något billigt? Det här är fru Amundsen från Oslo. Har ni nämnt Theodor Eriksson? Eriksson har den finaste herrekuperingsaffären i hela Västvärmland. Ja, han får ursäkta här med sveder. Ja, det är svåra tider nu. Det ska bli ransoneringar, hört man. Och se till att man får in ett stort varulag. Dessa tider. Ja, mitt herrskap, det har ordnat det, säger jag, va? Jag ska smaka med matfisken. Varsågod, Asti. Ut med. Tackar. Kör till fisk. Nej, kom så. Kör till fisk. Fisk. Fisk, fisk. Jag vet inte. Han är utmärkt fisken, billigare än köttet. Oj! Jag ser det. Ja, det är bäst att passa på. På måndag blir det kuponger på fläsk. Några har kommit upp i smöret, Helmer. Detta är bättre än att sitta på smidbacken och uggla. Det blir dyrt för dig detta, Helmer. Kan jag få en pilsner till? Är det du som bjud på kalas, Helmer? Ja, det är säkert det. Det var det värsta. Och så är ju Helmer en gentleman också. Jaha, var det han var? Ja, nej, då var det ju. Förresten, har du hört att landsfiskare och Wendel har blivit suspenderade? Nu kommer han supergärs. Fru Fagergren? Ja, fru Fagergren, tänk på saken. Hur faggrenen, kortförstad idag. Det är inte lätt att få tag i charmösande kläder nu inte. Ojo, för Malmberger är det inte så svårt. Han har förbindelser han. Men han är för dyr tycker jag. Men har du bett för mig här i konfektion? Marknaden för faggren kräver här konfektion. Karlfilé Oscar eller Kyrkex jädda med smält smör. Vad får du lov att vara? Faggren. Men jag kan inte börja med herrkonfektion nu när jag har dam som specialitet. Förresten finns det redan herrkonfektion i Järnska. Tack, jag tar gädda, ja. Nej, jag tar karlfilé, det är bäst att passa på. Den här oöppna slumpkartongen, den tar jag om jag får den för 500 kronor. För det är väl bara här under klärin, va? Nej, fru Fagergren, hon är omöjlig. Hon ska alltid pruta. Fru Fagergren är faktiskt värre än judarna. Kartongen är tung. För fagen, jag tänker på saken. Det är goda tider för här konfektion i Värmland nu. Nå, tackar. Skål! Det är särskilt. Håll för goda affärer. 1000 kronor. För nu öppnade snubbkartongen. Kan bli värde tredje av. Skål. Och mästaren, så får vi beställa. Helmer.
Selma, för en vidrunderlig middag. Fru Fagergren. Nesten slik det hadde vært i Oslo den lykkelige tiden før krigen. Jeg hadde møtt Knut. Knut, min kjæreste. Og nå danset jeg med en ung mann fra Stockholm. Hjem til Norge. Jeg skulle kjempe for mitt land. Og jeg var så glad. Fröken Andersson, vi får presentera. Mor, den fina dam som sitter där borta, den min lärarinne. Hon vill att jag ska snacka svensk. Hon mäster. Jag tycker väl att Lika kan få kallna först i alla fall. Va? Ja, jag har inga ord efter mig, men karre, karre. Och inte är det lite på. Nej, men detta var inte menat för Manberger, ursäkta mig. Jag kanske kunde få passa på att presentera. Detta är direktör Manberger, fru Amundsen, norsk gårdfarihandlare. Gör grova affärer utåt med gränsen. Nej, som sagt, denna oöppna slunkartongen, den... Den tror jag mig inte på. Sist jag köpte hos er, då var det bara här strumpor i. En tar sort. Ja, men det börjar ordna sig, va? Ta sig. Nej, kom nu, så sticker vi ner till radiobilarna. Kom in då, Nasa-pysen. Kom, kom då. Ja, så ja. Men Ola, vad är alls ändå? Är du uppe så sent? Ja, det är klart att det är ju marknad. Det är din mamma. God dag. Margareta Andersson. Fru Amundsen. Ja, Ola är ju en käck pojke. Huvudet på skaft. Och riktigt ordningsam börjar han bli också. Men svenska språket, det har vi ju lite besvär med. Så var det desserten vi väntade på då. Skål! Thank you.
Var sover man bäst och var äter man bäst? Hos Kalle, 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 hos Kongen. Och var blir ett jag vill se redan apen på en Kalle, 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 jag vill se redan apen på en älg. En skåning de säger är dryg men rejäl som Kalle, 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 Kalle Spången. Va? Älskade Adam, du har fått ett uppdrag. Du må förlata allt och dra till Oslo. Du må bli en av oss. Her er adresser, dekknavn og koder. Husk at du er venner i Pauli kirken når klokken slår 12 om aftenen på Grand Café når musikken begynner. I Arvika finnes også venner. Gå inn i Sveders magasin og hils fra Regel. Når du kommer til Oslo, og det vet jeg at du gjør, gå aldri frivillig inn i Møllergaten 19. Når kapella på vår himmel stryker pannen din, da er tiden inne. Haslundsgaten 4, tredje etasje er adressen. Johansen på døren. Din Knut. Segersång i ditt namn, vedermödans ande och nöden, ljus över sorgens stund och döden. Bränn till stoft vår människohamn mot dina eviga lågor. Breder jag ännu i döden, i bön, min fan. Åh, oh, underbart. Tack. Får jag presentera fröken Andersson? Nej. Vadå? Nu slutar han aldrig. Vi står vid poesins sista utpost. Men än leva gudar och gudinnor. Jag är höstens sista blomma. Jag blev vaggad ute i sommarens vagga. Jag blev ställd på vakt mot nordens vind. Röda flammor slog ut
på min vita kind. Jag är höstens sista blomma. Jag är den döda vårens yngsta frö. Det är så lätt att som den sista dö. Jag har sett sjön så sagolik och blå. Jag har hört den döda sommarens hjärta slå. Min kalk bär inte ett annat frö än dödens. Jag är höstens sista blomma. Jag har sett höstens djupa stjärnvärdar. Jag har skådat ljus från fjärran varma härdar. Det är så lätt att följa samma väg. Jag ska stänga dödens portar. Jag är höstens sista blomma. Underbart. Jag blev ställd på vakt mot Nordens vind. Röda flammor slog upp mot min vita kind. Det är underbart. Helt underbart. Säg, underbart. Men... Nej, det var inte fru. Jag tycker inte att det gick. Vem har skrivit den? Edith Södergran. Edith Södergran. Ja, ja. En lilla poesi. Nu tar vi in pannkakorna innan konjaken kallar det. Det blir värre och värre. Jag är nu glad att Hildur Hanser släpper vara med om detta. Har ni någonsin hört på maken? Jag ger 1000 kronor för den oöppna slumpkartongen. Vi har en lastbil, så jag kan ta den nu i natt. Vad fan gör du? Ska du slänga bort alla pengar vi har slitit upp idag? Du bränner det icke i mina affärer. Varsågod sitt, fru. Amundsen. Amundsen, var det jag. Varsågod sitt. Sätt mig kakorna där. Vad är det hända sakerna? Någon som ska bli över 1000 kronor. Eriksson! Ha? Kartongen kan vara värd 3-dubbla, 5-dubbla, 7-dubbla. Jag vet inte själv vad som är i den. Står uppe på rummet. Men den är tung. Bra, men så nog finns det artiklar i. Hur blir det, Sveder? Nej, ingen har sord för mig. Man måste spela hans ord ibland. En stor affärsman måste spela hans ord ibland. Man måste ta chansen. Annars förblir man liten. Och det är de små som kommer att gå under i framtiden. Tro mig! Det är tjänstvagarna som blir vinnarna. Ni är alldeles för försiktiga i affären. Här på trakten. Ge bort penningarna till denna juden! Nu! En kartong fram. Och lite jag skaffar fram starka karrarna. Glas till Serbien fram. Ja, tack. En amerikansk uppfinning. Den är högsta mode. Får gratulera framelsen. Men vad var det jag sa?
Det är bara här under kläder. Det är kanske 500 combinations i lådan. Kom heller. Kom Jag vet, Ramensen håller sig i gränstrakterna. Jag ska kanske går vägarna in i Norge också. Ja, det skulle kunna hända. Jo, men där går det. Håll in här. Nu skriver jag här. 1 december så har jag ett parti som jag säljer bilen. Kom till sågen i Skillingmark så ska vi se vad vi kan göra. Det är en fascinerande kvinna för honom. Nej, Framensen, om jag får säga som jag tycker så ska han inte köpa grisen i säcken. Vad ska han göra? Han ska drita. Och gratulera igen, Framensen. 500 combinations, det blir 2 kronor i inköpspris. Låt oss säga att Framensen kan ta 12 kronor i försäljningspris. Ja, för att gå för. Ja, ångrar du dig, Sveder? Ja, nu har du missat en god förrättning. Nej, du, för det går inte att sälja Arvika. Inte Kappom heller då. Och inte i Brönsku. Men låt oss skratta, Framensen. Låt dem skratta. Kommer det en kall vinter?